42.20, ställ upp det system av olikheter som beskriver det vita slutna området. Så har vi vita och slutna. Så har vi den här först, om jag ska prata om den här linjen. Så har vi, jag gör så här, så har vi i under, så det betyder mindre eller lika med, negativ 0,8x addera med 2. Och den här då, så har jag i ovanpå, så det måste vara större eller lika med. Alltså den vita området är ovanpå linjen, så det måste vara större eller lika med 0,5x uppdrag 0,9. Och den sista har vi x. Det är höger om linjen, så det måste vara större eller lika med. Oj, det var inte så fint. Jag skriver inte så fint i vanliga fall, men det var inte så bra. Okej, så större ska det vara. B, så har jag den igen. Jag ska prata om x först. Så x måste vara större eller lika med 0. Varför det? Därför det är vänster om y-axeln. Och sen y måste vara större eller lika med 0 också, därför det är ovanpå x-axeln. Ska vi titta på den här linjen också. Vilken linje är det? Den här linjen. Så jag undrar om det är 10, 10, 1, 10, 30, 40, 50, 60. Det här är 60. Varför det? Därför att det är 20 där. Alltså 10 minus 20, minus 10 minus 20. Så det måste vara 10, varje hack där är 10. Så det ska vara x är vänster om den linjen, så det måste vara mindre eller lika med 60. Och den ska vara 6x, och därmed 10y är mindre eller lika med 700. Varför det? Därför det är under den här linjen. Under. Vi pratar under. Under. Så det måste vara mindre eller lika med. Det är helt dragna, så det måste vara lika med hela tiden.